Tetris på krogen, är det sant? Nej, alltså i närheten. Va? Ja, men jag fan, du var inte ens på Sailor då. Nej, hörru, när var jag på Sailor. Ja. Men hörru, kan vi komma överens om att du för fan kommer hit nu? Så att jag får dänga dig. Men innan jag kommer ner har vi en däckat till din säng. Nej! Jo. För fan! Hörru, Mikis. Ja. Nu tar du det lugnt här. Ja, men vadå? Snälla. Hur var det sist hemma hos dig? Var inte du så att du somnade i soffan typ 20 gånger? Jo, men snälla. Vi går hem till mig och dricker te. Ja, vi går hem till dig och dricker te. Vad fan hände sen? Allt som egentligen inte borde hända just vid det tillfället, men det hände. Shit the same. Shit happens. Men så är det. Vadå? Att jag matar dig med dick i face, eller? I face? Ja. Jag tror att du kände mer vad jag gjorde. Hörru, kan du komma hit med din lilla jävla vettvilling? Hörru, din lilla biatch. Hörru, du blir bara... Du tycker det är jobbigt att prata med telefonen? Nej, men jag vill ju för fan ha action, inte bara words, eller hur? Ja, som vanligt när man pratar med mig. Ja, ja. Ja, ja. Ja, men vad fan, kan du komma ner då? Jag vet fan inte alltså. Är du med på det? Ja, men hörru. Då sätter jag dig hela morgondagen också. Det är en garanti. Vadå, så du tror att jag inte får någonting här hemma? Nej, men... Eller i och för sig, nu har jag varit ensam. Nej, men det var inte det jag sa, eller hur? Nej, men man vet ju aldrig vad du menar, eller hur? Jag vill bara att du ska komma förbi så att jag kan sätta dig och allt kommer bli frid och fröjd. Vi kommer utbyta tjänster, det är det. Ja, precis. Ja. Bara ta del av fördelarna och inte nackdelarna. Det finns inga nackdelar när jag sticker din fitta, eller hur? Men hörru du. Ja, just det. Ja, men jag blir upprörd, eller hur? Ja, eller hur? Ja.